Välkomna till Starcar. Idag är det lördag och vi ska till Norrorts bilträff. Jag har golfen med mig. Jag tänkte åka och filma lite grann först själv. Sen när vi tre ska möta några polare så ska vi tvätta. Sen rullar vi bort mot träffen. Jag ska lägga över lite grejer. Filmgrejerna och tvättgrejerna. Så rullar vi bort och drar och gör en liten film på bilen med de nya fälgarna. Så det är vi på väg mot filmstället och jag vet inte om ni minns sist så talade jag om att det lät från bromsarna fram eller bak. Och jag gick igenom dem, men fortfarande så kommer det en litet ljud från vänster sida tror jag nu. Jag vet inte riktigt vad det är för något och det är störande när det låter från bilen. Så jag får nog kolla upp det i veckan innan Elmia, för det är det sista i så fall som ska göras på bilen. Men det var bara en liten update. Snart är vi vid filmplatsen, så ska vi se hur jag ska filma. Så jag tänkte testa att filma här där bilen står just nu och lite grann runt omkring här med gimbalen jag har. Men den videon kommer jag ladda upp efter i så fall, efter den här vloggen. Så jag gör det jag kan göra, så ses vi senare när vi ska gå och tvätta bilarna. Så där då, jag har filmat klart. Ni kan få se bilen lite snabbt hur den ser ut med fälgarna på. Riktigt tajt där och där bak. Men vi hoppar in och drar mot tvätten då. Låter som fan från bromsarna, så jag åker fixa det snabbt innan jag träffar de andra. Vi ska åka tvätta vid Största korset i HK. Så jag har rätt så mycket tid på mig, typ en och en halv timme. Så jag tänkte ta loss högerdäck låter det mest ifrån, eller broms. Så det tar jag loss och kollar, så rullar vi bort mot tvätten efter det. Jag har kört lite grann, som ni ser är helt äckliga ansiktet också. Ljudet verkar vara kvar. Vad jag hör i alla fall kommer lite grann, kommer säkert komma mer snart. Men vi skiter i det idag, så tar vi det någon annan gång så får polaren kolla istället på verkstaden. Men som sagt, då rullar vi vidare. Då har jag mött upp polaren här, vi ska rulla mot tvätten. Vi blir nog några till, så vi rullar bort ditåt. Och det där jävla ljudet från bromsarna, du, det försvinner fan inte. Men jag funderar på om det är någonting annat. Men det får vi ta en annan gång. Nu rullar vi bort och tvättar bilarna. Upp lite grann. Macke, Viktor, min bil, Tassos, Tuana och Pato och sen en GTR där borta och lite andra bilar. Vi ska dra och käka och sen så kommer vi rulla bort mot Arninge. Så är vi där i tid och kan stå bredvid varandra allihopa. Och det blev riktigt bra nu när bilen är helt ren. Så jag har lagt på däckglans också. Vet inte hur bra ni kan se det. Solen ligger på. Men vi rullar bortåt, käkar och sen drar vi till Arninge. Så det är vi typ 10 bilar. Vi ska dra och käka på Max i Arninge, så det är nära. Sen ställer vi upp oss snyggt. Så vi rullar bort dit och ska se om jag kan få lite schyssta bilder medan vi rullar ditåt. Så nu är vi här på träffen. Vi
Vi är före alla andra så vi skulle få bra platser. Så det kommer komma några bilar till så vi radar upp lite grann. Och jag och polaren ville stå bredvid varandra. Mycket golfar. Ja, den där kommer åka. Det kommer som sagt tre till typ. Men jag gör en liten film sen under hur träffen ser ut. Tills det blir mörkt. Sen får vi avrunda då för vloggen. Sent. Hoppas ni tyckte om videon. Hoppas det blev några bra klipp. Vi ska rulla bort mot Svea så jag avrundar nu. Tack för att ni tittade så ses vi till nästa gång.